Hej allihopa och välkommen tillbaka ska ni vara till Lego The Incredibles. Det är jag som är Pattan och nu ska vi fortsätta med Freeplay. Här står jag med Metaman och lilla lampan, Pixar-lampan. Men det är inte de vi ska titta på nu. Nu ska vi göra någonting helt annat. Är det inte helt annat, men vi ska göra någonting annat. Vi ska faktiskt ta och hoppa in på den första delen i The Golden Years. Där Mr. Incredible och... Pine träffas. Jag känner mig sjukt taggad. Fighting Crime, The Bank Job. Just det, Fighting Crime, det var... Den känns väldigt, väldigt spännande. Bank Job känns också väldigt spännande. Där har jag tagit 3 av 6 och 1 av 4. All right, så det är några av de här minikitsen som redan är tagna. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Jag tror jag börjar... Jag vill börja med Screech. För att jag vill se... Okej, okay, lampan ska också vara med. Så jag behöver illuminera någonting. Ge ljus. Ge ljus till tillvaron. Jag vill börja med Screech för att jag vill ge några på proppen. Ge dem en propp. För att jag vill se hans superattack. Ja, den här öppningsscenen känner ju väldigt många igen. Väldigt många som känner igen den här. Det är ju öppningsscenen från Incredibles-filmen. Den första. I och med att det här är ju Golden Years. Gyllene åren! Men alla har ju sett den. Det är väldigt många sett den kan jag tänka. Kanske inte alla. Men den lilla snutten, den finns att se när jag spelar berättarläget, story mode. Då kan man se den. Okej. Okay. Screech! Nu får Elastigirl, nej Elastigirl, du får inte slå dem här. Det här är mina gubbar. Ja, en superattack, tack så mycket. All right, Screech, vad har du för superattack? Kom igen. Wow, den där var nice. Den där var riktigt nice. Jag gillar den. Den hade väldigt, väldigt god räckvidd i alla fall. Sån här tickelampa. Är det... Här är en fågel. Ska jag göra någonting med fågeln? Ska fågeln åka på en propp? Nej. Alla minikits tyder ju på att jag ska... Okej. Okay. Jag bygger hitåt. Jag bygger den här. Vad var det då? Jaha, det var bara för att få den där. Och så kan jag bygga den här. Vad var det då? Det här känner jag igen. Det här har jag gjort. Vem har superstyrka? Ja! Metaman har ju superstyrka. Den ska vi använda. Kaboom! Nej! Det var en liten hammare. Okej. Okay. Kan du springa igenom här? Nej. Jo, det kan du visst göra. Du ska bara skadusha. Skadush! All right. Ja, just det. Här inne. Här finns det grejer. Men jag känner igen att jag var det här. Här var det ett minikit. Den missade jag, en sån här Incredibles grej. Eller den har tagit med den. Jag missade inte, jag har tagit den. Där ska det borde ha varit den. Eftersom att det var en blå liten plupp. Nu ska vi se här. Vem ska få bygga ihop det här då? Jag tror att det får vara Downburst. Visa vad det går för. Downburst. Bygg ihop skrivaren. Det är... Okej. Okay. Den spottade bara ut massa kopior. 5 av 10. Hälften. Jag tror att jag måste använda inte Elastigirl. Vi ska ha Superdanne, givetvis. Superdanne fixar biffen. Jag glömmer alltid bort att Superdanne har ju faktiskt den här enterhaken. Kom igen, nu kör vi. Nu när jag har tittat vad Screech har haft för super, då vill jag ju veta... Vem vill jag veta då? Vem vill jag veta då? Jag kanske vill veta... Hypershock, har jag provat Hypershock? Har jag provat Hypershock? Ja, det måste jag gjort. Jo, det har jag. Men då har jag inte provat
Vem är det inte provat då? Metaman har ju inte provat. Den måste testa. Nu ska vi se här. Då ska vi hoppa hit. Dit ska Elastigirl i alla fall. Nej. Säger han. Oh, titta här. Här kommer det fler kompisar som vill ha... Ha lite roligt. Grabbar, kom hit. Ska åka på en propp allihopa. Du också. Och du med. Ja! Försök inte fly där. Jag skulle behöva mer. Vad var det här? Ja, det var ju fågelburarna eller någonting sånt. Men vad är de här? Nej men... Är det Buddy Pine som sitter där? Nej. Vem är det som sitter där? Det sitter... Är det där hon som jag... Jag ger mig tusan på att det är hon som jag kommer få. För det sitter ju en tjej där. Alright. Nu hamnar jag lite så här off track. Vad var det jag skulle göra? Jo. Superdanne. Du får byta till Elastigirl. Och... komma hit. Och där, om vi såg där uppe, så där var ju ballongen. Kan jag se den? Nej. Det var ju upp ballongerna. Eller upp huset med sina ballonger. Jag måste nästan kolla upp alla såna här små grejer. Så att man får veta. För de har ju lagt till massor med eller som jag tror, mycket såna här små hintar från Pixar. Hur tar jag mig hit? Kan jag flyga upp hit? Nej. Jag tar mig inte upp. Jag tar mig inte hit. Vem är du? Du har lila kläder i alla fall. Det är en sak som är säker. Fanns någonting här uppe? Nej. Den här. Ska jag göra någonting av det här? Nej. Ska jag inte alls göra. Den visar att det finns två stycken minikits här. Men jag är lur på... Ska det kanske finnas någon mer? Jag hoppar ner här. Hit kan jag bara ta och flyga. Här skulle jag ju ha varit Elastigirl. Men Elastigirl är här. Fast hon kan ju... Hon skulle kunna ha hoppat. Och bara glida. Jag vet inte varför jag gjorde sådär. Men det spelar ingen roll. För nu får jag min superattack. Kom igen nu, Metaman. Vad har du att erbjuda? Hade han också en sån? Okej. Det var ju exakt samma som Screech. Vilken vilde. Han är helt vild. Han är galen. Här inne finns det någonting. Bort med dig. Cross. Den här. Nej, du är inte tillräckligt smart. Då får vi ta Gazerbeam. Gazerbeam. Pew pew. All right. Här bygger jag en sån. Det bygger och bygger. Jag bygger ingenting. Jag bara aktivera. Jag hackar. Jag är som en riktig hacker. Riktig datahacker. Nej, kanske inte riktigt. Om det hade varit så här lätt att hacka, då... Ja. Okej. Nej, vad spännande! Blomma spottade ut! 6 av 10. All right. Riktigt nice. Okej, ska det finnas någonting där uppe? Det här uppe borde finnas en till sån här minikit-grej. Tror du på riktigt att det där skulle lyckas rädda dig? Eller hålla mig borta? Tror du fel? Nej, Gazerbeam kan inte flyga. Vi gör så här. Vi använder Elastigirl bara för sakens skull. Och så tar vi... Vem tar vi då? Vem ska vi ta då? Nej, Kapten Patta. Nu får faktiskt han vara med och hjälpa till lite grann. Ja, capen har inte glitchat bort. Det är bra. Nej, men... Här ska Bob vara. Jaha, det här. Var det någonting här? Nej. Här då. Okej, det var bara en liten peng. Jag trodde att det var något annat kul. Här uppe är ju en sån minikit-grej. Ska jag använda? Nej!
Där kom han ju. Där kom han ju, Splashdown. Han var helt hjälpte till. Right, men jag byter väl till Elastigirl här då. Så. Upp och iväg. Så. This could be useful. All right. Är det någonting jag ska göra här? Jag vill ju ha... Det där var inte det jag ville ha. Jag vill ju... Jag ser en tub. Och här ska jag ta och använda... Vem då? Superdanne har ju en liten robot. Klart att Superdanne ska få släppa ut sin robot. Det är väl klart som korvspad att Superdanne ska få använda roboten. Dannes lilla robot. Dannes lilla robot, ja. Det är ju helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Okej. Okay. Bygger upp den här. Minikit-grejen. All right. 7 av 10. Nu har jag väl tagit alla som finns här, va? Jag tror det. Men jag kom på en sak som jag glömde. Jag måste använda Bubblicious här. Jag ska ha starke man. Får jag väl ta han då. Dags att flytta. På hela huset. Fast inte ett helt hus, det är bara ett torn. Men nu måste vi byta bort dig. Vi byter bort dig. Till Captain Patton. Den där behöver jag inte ta. Jo, det behöver visst det. Ska jag måste ta tillbaka... Jag måste ta tillbaka Bob. Man såg nästan Bobs kallingar. Men Bob, skämtar du med mig? Kom igen nu Bob. Var inte sådär. Du vet att vi ska lyfta upp den här. Så. Så vart har vi, där har vi Elastigirl. Så, snyggt. Det kanske bara är två jag behöver. Ta fram katten fattare. Nej men titta här, har vi bomber och granater med roliga typer. Du ska få åka på en propp, och du åker på en propp, och du åker på en propp, och alla åker på en propp. Katten gör en superattack. Yes! Smäck! Sådär, så ska det se ut. Incredible! Men här hade jag... Bobbis. Du får fixa den här. Jag skulle i och för sig kunna ta någon annan att göra det här. När man använder handtagen. 3 av 5, det är många mer jag ska ha. Superdanne, vart är du? Där. Det var här nere fanns en massa saker att göra. Enterhake. Det var ju som gjort att jag skulle ha använt Superdanne till det här. Akta bomben! Vilken rackare. Här ska jag vara en som kan springa in. Och det får... Den här, Stratagale, har inte fått göra en sån här sak. Har Stratagale fått göra någonting? Någonsin? Jag vet inte. Men du kanske... Stratagale borde ju ha en superattack. Det borde jag... Ja! Och så får jag den nu. Tack så mycket att jag får göra en superattack med Stratagale. Nice! Okej, okay, den var helt okej. Okay. Den var godkänt. Den får en tumme upp. Var det en bergspringare? Jag vet inte. Nej men titta här, här kommer ju helikoptern med lite leverans. Leverera. Okej. Okay. Bird target achieved. Ja. Yes. Då ska vi bygga ihop någonting här. Bygga. Jag vill bygga. Sen blir det spännande att köra med Bubblicious och Butterpine. Vad gör du? Och just det, jag glömde bort. Det är då de bataljer mot Bon Voyage. Bon Voyage. Incredible! En riktig armborst.
Yes, då ska vi använda oss av Elastigirl. Vi tar den här. Det här är ju hennes golden, är det gyllene åren direkt. Nu är det dags att skjuta iväg. Bubblicious. Upp, upp och iväg. Det måste passera här. Banken. Ja, här kommer ju Buddy Pine. Vi hoppar över det. Jag har sett det förut. Och Screech. Okej, varför väljs, varför kom Screech fram? Kan Rusty, kan Rusty kan ha super. Jag vill se vad Rusty har för super. Kom igen Rusty. Rusty, kom igen. Smäck. Asmäck, asmäck. Smisk. Hör du, du får ge de här två andra typerna lite stryk också. Kom igen Rusty, du behöver inte, bara vänta. Ge den på nätet bara. Ge den på nätet. Tänk att det är de som har förstört din, förstört din cykel. Ge den på nätet, nu! Yes, kom igen, Rusty, vad kan du göra? Han hoppar igen fota. Ja, yes, så kan man också göra. Vad var det här? Ett brandlarm, en av tre, ett brandlarm. Vad har vi här då? Det är ett till brandlarm. Okej, jag kanske... Eller brand, det är inte bara ett brandlarm, det är bara ett alarm. Ett tjuvlarm. Här borde det... Där var lilla bollen från Pixar-bollen. Okej. Den här kunde jag förstöra, va? Det kunde jag göra. Och jag kunde bygga upp... den tredje. Okej, då har jag fixat den. Tre av tre. Och det är tre stycken här inne. Eller på det här stället någonstans. Det är bra. Det är bra. Bon voyage. Oh, nej. Inte den. Inte den. Din rackare. Men det är lugnt. Ja, men titta här. Här ska jag ha, jag ska ha Frozone här. Jag vill byta till någon annan. Någon annan som kan göra någonting. Vad har Russell an? Nej, Russell har inte testat vad han har för någonting. Vad kan du göra då, Russell? Vad är din attack? Gör du samma sak att du hoppar igen fota? Ska ge den här typen lite på nöten. Oh, wow, vilken cool attack han hade. Russell! Kom igen. Fanns det någonting här? Nej. Då byter vi bort den här. Vi byter till Frozone och använder den här. Gör en fryst fontän. Som levererar ett minikit till mig. Tack för det. Här behöver jag ha Buddy Pine. Fast jag ska inte ha Buddy Pine. Jag ska ha Evelyn. Är det Screenslaver? Det är det egentligen. Den riktiga Screenslaver. Den rackan. Så. Dags att hacka. Hacka loss. Så vi kan slåss. Eller hur? Så. Och så tar vi sista. Tack för det. Nu vill jag bara in och ge Bon Voyage på en liten propp. Men det här betyder att det måste finnas... Det här, den här banan, det är sista... Det här är sista utrymmet. Det borde de två sista minikitsen finnas där inne någonstans. Så nu... Nu är det bara att hålla tungan rätt i mun. Nu ska vi se. Vem ska få äran att springa sönder det här? Jo, det ska Hypershock. Alltså, han springer inte sönder det. Han slår sönder. All right. Hypershock. Hypershock. Snäck. Och Hypershock. Egentligen Bob hade kunnat göra det här, för han har bara sprungit igenom allting. Men nu har vi inte Bob, nu har vi Hypershock. Hypershock. Jag kan inte få nog av att säga Hypershock. Hej grabbar, jag är här. Ska vi leka? Klia otroligt mycket i örat. Nej men hör du det? Finns det någonting här uppe som jag kan använda mig av?
Ja, det var ju som en labyrint. Till slut kom jag på. Rusty läser tidning. Rusty, vi har inte tid att läsa tidning nu. Ja. En superattack. Okej, Hyper Shock, du får ju fixa den här. Alla bara står och väntar på dig. För du är amazing. Nej, men incredible. Han är incredible. Ett hjärta. Jaha. Men jag kanske byter. Nej, gör så här. Hade lampan en superattack? Snälla, jag vill byta till, sådär, Rusty. Vi ska byta till lampan. Vart är lampan? Där. Junior! Jag måste få se vad lampan har. Har jag sett det? Jag kommer inte ihåg. Jag kanske har sett det. Men jag väljer att tro att jag inte har sett det. Boing, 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 boing. Vart är den sista då? Här! Nej! Ja! Så sjukt cool! Han hoppade ner honom i marken. Så galet bra. Ja, den var sjukt nice. Jaha, du. Var det några lasrar eller vad var det? Vad var det frågan om? Det gör så här, då flyger bara. Lampan kan hoppa sig själv. Poink. Eller ska det här, jag kanske måste använda. Hörru du, vi ska fightas med lampan. Nej, inte lampan! Jag vill se din super... Ja! Nu! Lampan! Superattack! Wow! Det där var ju jättekult. Vilken superattack! Den där var riktigt bra faktiskt. Jag gillar den. Vem har jag inte använt nu då? Jag måste... Okej, jag får stå här och bara vänta. Lampan har tagit. Sally kan få fightas lite grann. Det här vill jag se. Jag tror att jag kan ha använt Sally. Kanske inte, jag vet inte. Åh, nej. En labyrint. Ooh, titta här. Ja. Det ska inte vara dubbelbob. Inte dubbelbob. Jag väljer Dash här. Bara för att han är så snabb. Okej, jag kan inte putta på dem där. Jag ska dit. Samtidigt ska jag använda Bobbys här. Okej, varför? Aj. Jaha. Det var till den. Okej. Då gör vi så här. Jag skulle använda Bob för att ta bort... eller dra i den där grejen. Den här. Vill jag kunna använda också. Jag ser den till här. Titta här, vad trevligt. Akta! Yes! Sjukt glad det blir över där. Ajajaj! Aj. Okej. Nu. Dash. Inte springa på lasern! Det vet alla! Kan du hacka då? Nej, du kan inte hacka. Vem får hacka? Det är Pine som ska hacka. Eller, ja, men han får hacka då. Han får göra det. Han får väl göra någonting då. Bara för sakens skull. All right. Så, hela vägen ner. Tack. Så tar den här. Så. Och så tar vi den blåa. Så. Kanon. Kanon, kul. Gud vad trevligt att inte behöva göra om. Än bara för att man har missat någonting. Känner mig glad. Inte bara nöjd, jag känner mig glad. De här, jag skulle kasta de här, eller kasta någon bomb, någon bomb, där har vi en bomb. Boop! Kaboom! Ja, nu blir du arg va? Nu har jag fått upp min superattack. Då borde jag välja någon annan. Vem ska få...
Flinks superattack, vad har han för någonting? Vad har Flink för något? Nej men jag har ju testat den för tusan. Den här har jag redan provat. Okej, okay. Det är lugnt. Nu måste jag ta tillbaka Bubblicious. Där. Nej, missar jag bomben. Okej, okay. Men det är lugnt, jag fick en till bomb. Jag gör ingenting, jag fick en till. Så. Spunk. Ah, han är så sur. Sluta kasta mina bomber. I alla fall så borde jag ha fransk brytning. Jag kan inte. Hur pratar man franska? Vive la France. La baguette. Jag vet inte. Vad vackert. Akta mina bomber. Snälla någon, kära. Inte kasta min bomb. Hallå, Mr. Incredible. Inte kasta min bomb. Det du visste. I'll go get the police. Ja, gå. Nej, herregud. Buddy. Okej, okay, vi har sett det där. Buddy Pine är en pina. Det där har vi sett. Men det är ju det här som är det mest spännande. Att se vad som kommer. Vad är det här? Nej, men det är huset. Nej, du skämtar med mig. Det är ju... Man kan flyga med huset. Alltså, galet coolt. Så galet coolt. Jag undrar hur många påsar jag får nu. Kan jag få... Tre påsar kanske? Jag vet inte. Måste ta reda på det. Men först... Nej, inte den. Bort. Jag vill placera ut huset. Där. Ett litet upphus. Hey, this is pretty roomy. Alltså, det här var ju kung. Åh, så bra. Det är ju perfekt. Det här gillar jag. Jag gillar det här. Okej, okay. Nej, nu får det vara nog. Nu får det vara nog. Nu ska vi ta och plocka fram några andra påsar, inte hjältar, påsar. Två stycken silver. Det var kul, men inte någon röd. Där var hon ju. Det var ju hon, vad hette hon då? Hon som Psychwave. Woohoo! Okej, okay. Psychwave fick jag. Det var hon som satt där uppe på taket och psykade de här Bon Voyage kompanjoner. Nej men det ser ut som Robin Hood. Macroburst. Två nya superhjältar. Macroburst och Psychwave. Coolt. Jag hade inga fler. Då ska vi plocka fram Psychwave först. Psychwave. I'm Psychwave. Wow! Det var cool. Det gillar jag. Hon ser så grym ut när hon skjuter den. Arr. Hon kan säkert... De verkar gilla den här strålen som går i vågor. Det är vågor, jag vet. Nej, vad var det där? Vad har du för något? Är det spegel? Det är en spegel, kom igen. Och dra på det läppstift också. En fåfäng liten rackare. Vad hon är. Och så kunde du flyga. Nej, du kunde inte flyga. En av de få som faktiskt inte kan flyga. Men du sprang. Du sprang fort. Anfodd blir det också. All right, då hoppar vi till nästa. Det här ser ut som... Det här påminner lite grann om Robin. Alltså Batmans Robin, faktiskt. Men han kan flyga. Han svävar till och med. Han är som Apogee. Han springer inte överhuvudtaget. Han svävar. Han har aldrig fattat den på marken. Jag gillar ljudet han har. Men han var cool. All right. Vad kan du göra? Du, vatten har du. Du har vatten alltså. Du kastar... Eller är det tårar? Det kan vara tårar också, jag vet inte. Och det är som... Nej, det är inte vind. Det är vindpustar. Det är vindpustar, inte alls vatten. Okej, okay. Ja, det var ju ganska coolt. Men jag tycker en liten cape på den här. Det hade varit lite mer nice. Faktiskt.
vad han hette nu igen? Macroburst. All right, men det här är då Macroburst. Nu är det dags att flyga iväg och säga Jekens adjö. Tack så mycket för att du tittat på detta lilla avsnitt. Lämna gärna en liten tumme upp om du tycker om det. Skriv en kommentar om du vill. Och lämna gärna en liten litet klick på prenumerationsknappen om ni inte prenumererar redan. Och när man ändå håller på och grejer så kan man faktiskt trycka på bjällran. Och så kan man kolla här nere i beskrivningen. Kolla in våran Instagram. För där finns det saker att kolla på. Men vi ses i ett helt nytt avsnitt till nästa gång. Det är jag som Fattan. Hej då!